Här på denna gården så har man firat jul i väldigt många generationer. Och likväl i år så kommer vi att göra det riktigt julfint här inne i stugan. Den här släden kommer från tidigt 1800-tal och visst gör den att det blir en riktigt mysig julstämning på det här stället. Man känner ju också riktigt att julen sitter verkligen ända in i väggarna här. Så jag tycker att vi tar och går in och gör en riktigt fin julgrupp tillsammans. Något som verkligen hör till julen, det är ju en klassisk julgrupp. Och jag känner att jag vill göra den lite lägre. Jag tänkte köra en liten blandning av det klassiska som möter det lite mer moderna. Jag har förberett här i en helt vanlig skål. För att pimpa till den här gruppen lite mer nu så tänkte jag använda mig av lite olika material som gör att det händer lite mer i det. Bland annat kottar, eftersom jag är en skogsmulle som jag kallar mig själv. Och jag tänker faktiskt inte så mycket när jag dekorerar någonting utan jag bara gör. Det är återigen det här att man kör en mix av olika röda toner som gör att man får lite liv i det. För att avsluta detta snyggt så vill jag även använda mig av det här röda ullbandet för att forma in julgruppen. Det gör ju att man får upp det här lite mysiga känslan i det. Så någonting. Det här är min tolkning av en liten modern men ändå lite klassisk julgrupp. I julstjärnan har jag valt att behålla den här svarta krukan som den redan står i för att det skyddar rötterna lite. Eftersom julstjärnan är en väldigt känslig blomma. Dels både mot drag men även mot kyla. Och man ska även vara försiktig med att inte vattna den med alldeles för kallt vatten utan gärna lite mer ljummet vatten så mår rötterna lite bättre.